Hjälp mig ner, Dagotto. Hjälp mig ner. Vad skulle ni göra utan Dagotto? Överleva, kanske? Få vår post, till exempel? Jag skulle kunna hjälpa dig, Lennart, som jag har hjälpt Nils-Erik. Till exempel när han la om taket och gjorde jag en sån här säkerhetssele. Och han satt fast på taket i 3 timmar. Utan mig hade han omlott nu. Vilket han gjorde när du slog loss honom med järnspett. Nej, vad det är, far. Jag måste rädda far. Vad är Nils-Erik? Jag vet inte. Det vet jag.